23 inne i mötet just nu. Välkomna till en snöig fredag. Vi kommer idag att kika lite på det här. Väldigt kortfattat i Unikum idag. Sid 221-225 i boken. Och det handlar om de knepigare delarna av sinussatsen. Och ni ser inte vad jag visar eftersom jag inte delar min skärm. Så nu gör jag det. Så. Nu borde ni se vad jag har skickat i Unikum också. Så sid 221-225 i boken. Och jag ska inte bli jättelångrande idag. Men vi tar ett litet exempel. Jag har förberett lite grann här. En triangel har sidorna 10 cm och 7 cm. Vinkeln mitt emot 7 cm sidan är 38 grader. Hur lång är tredje sidan? Och det första som jag faktiskt vill att ni gör är att tänk er eller skissa med papper och penna. Hur kommer den här triangeln att se ut på ett ungefär. Ta och gör det nu i 15 sekunder. Tänk eller skissa upp den lite grann i huvudet eller på papper. Två sidor, 10 cm och 7 cm. Vinkeln mitt emot 7 cm sidan är 38 grader. Konstpaus. Funkar inte så bra på distans. Men ändå. Nu har ni kanske tänkt igenom det lite grann. Även utan att tänka så kan vi faktiskt räkna. Och sinussatsen. Den säger ju att sinus för en vinkel delat med sidan motstående sidas längd. Är lika med sinus för en annan vinkel genom motstående sidas längd. Här har vi två sidor som är kända och vi har en vinkel som är mittemot en av sidorna. Så då sätter vi upp det här paret här först. 38 graders vinkeln och 7 cm sidan hänger ihop. Och så kallar jag sidan mittemot, eller vinkeln mittemot 10 cm sidan kallar jag för x. Då kan jag ställa upp den här ekvationen. Så först räknar jag alltså ut en vinkel till. Det här kommer att ge en vinkel som är 61,58 grader om man får till det rätt. Vi får alltså lösa ut sinus x här så vi får 10 på andra sidan i täljaren. 10 gånger sinus 38 grader genom 7. Och det motsvarar sinusvärdet för vinkeln, så sen måste jag ta arcsinus på det jag får fram. Då får vi 61,58 grader. Jaha, ja, men då kan vi få fram den tredje vinkeln. Jonas, varför behöver du ta arcsinus? Ja, men alltså så här. Om jag skriver ut det där lite tydligare så kommer ju sinus för x vara lika med 10 gånger sinus för 38 grader och sen dividerat med 7:an då. Så att när jag får ut vad det här blir, då är det ju ett värde som är sinusvärdet. Men jag vill ju ha x, jag vill ha vad vinkeln är. Det här kommer bli någonting i stil med 0,8 eller något sånt. Och jag vill ha ut vinkeln x. Så det kommer alltså att bli... Är det alltid så när man använder sinusatsen? Ja, ska du ha ut en vinkel så måste du alltid ta arcsinus någonstans. Arcsinus för det där. Så.
om sinusvinkeln är lika med det där så blir vinkeln lika med arcsinus för resultatet av det där. Ja, när jag fick ut den vinkeln då kan jag alltså räkna ut den tredje vinkeln här. Då använder jag att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så jag tar 180 grader minus de kända vinklar jag har, 38 grader och 61,58 grader. Då får jag 8,42 grader. Och nu kan jag ställa upp sinussatsen igen. Den här gången med en okänd sida. Jag har fortfarande det här paret. Jag skulle kunna ha tagit det andra paret. Det hade funkat lika bra. Men jag har ju liksom redan jobbat med det här. Så jag tar sinus 38 grader genom 7. Och så har vi det här sista sidan då. Som hör ihop med vinkeln 80,42 grader. Och det där kommer ju då när jag löser ut C. Bli 7 gånger sinus för 82. Delat med sinus för 38. Man kan korsmultiplicera i de här fallen. Då får man ju att 7 gånger sinus för 80 är C gånger sinus för 38. Och sen får jag dela med sinus för 38 då. Och det där kommer att bli 11,21 cm. Allt lyckligt och väl. Lyckades det stämma ungefär med vad ni trodde. Det ungefär, förhoppningsvis. Vi ska titta lite på det här nu. Vad är det som har hänt? Vad har vi gjort rent grafiskt? Vi kikar på det här i Jogelberg istället. Och ser ut så här. Här har jag en vinkel som är 38 grader. Här har jag en sida som är 10 grader, eller en sida som är 10 cm. Och här har jag en sida som är 7 cm. Men jag har också en sida som är 7 cm här. För om jag har en vinkel som är 38 grader från x-axeln här. Där den tredje okända sidans längd ligger längs. Och så har jag en sida som är 10. Och så har jag en sida som är 7 som är härifrån den här punkten D. Då är det alltså så att jag på något sätt har en, jag kan ta en liten sträcka härifrån. På något sätt så har jag alltså en längd som är 7 cm från punkten D där. Och den kommer ju att precis lägga sig i rätt vinkel, 38 grader, när den korsar x-axeln. Men det kan den göra på två olika ställen. Vi fick fram en vinkel som var mitt emot den här 10 cm sidan som var 68 grader någonting. Det är ju alltså den här vinkeln. Men det finns en till triangel, en till lösning här borta. Och då ser ni att den vinkeln är inte 68 grader. Den kommer att vara 180 minus 68 grader. Så vi får liksom gå tillbaka hit och tänka att ja, det där, 61,58 grader, det är fall nummer ett. Och så får vi skriva eller. Därför att, hur var det nu då? När vi tog arcsinus för någonting. Jo, men då kunde det ju bli så att det kunde bli en vinkel. Eller så kunde det bli 180 grader minus vinkeln. Minus 61,58 grader. Vilket är lika med, nu får jag tänka, det är nästan 120, det är 119, det är 118,42 grader. Och det där är då fall 2. Och vill jag ha ut båda lösningarna, då får jag helt enkelt ta och göra om det här en gång till. För att det här, det löser ju ena triangeln. Så
skulle behöva göra den här beräkningen en gång till. Men byta ut 61,58 grader här mot 118,42. Då får jag det här. Och som en liten påminnelse om varför det blir en vinkel eller 180 minus vinkeln. Så var det ju så här att. Jag tar och zoomar lite grann här först. Jag får en lagom stor. Där någonting. Och så gör jag en enhetscirkel. Och då kommer ni ihåg det här med enhetscirkeln. Att en punkt på enhetscirkeln. Den har koordinater som svarar mot sinus och kosinus för vinkeln. Så sinusvärdet för den här vinkeln som vi har mellan x-axeln och den här linjen, den här sträckan, det är 0,75. Kosinusvärdet för den vinkeln är 0,66. Sinus för något som är nästan 90 grader, det är nästan 1. Den här färgen som syns lite tydligare. Cosinus för nästan 90 grader är nästan 0. Och så vidare. Och vad är det då som händer när vi har ett visst sinusvärde? Ja, men då kan vi alltid tänka att det motsvarar en y-koordinat. Så y kanske är, jag tror det blev 0,82 i det här fallet. Då kan vi alltså ha två vinklar som svarar mot det. Dels en vinkel här som är cirka 62 grader. Och dels en vinkel här som är cirka 118 grader. Det svarar alltså mot den här vinkeln G här inne då, som är 118 grader. Man skulle naturligtvis då som sista steg i det här, om man ska räkna ut alla vinklar och alla sträckor, så kan man då fundera på den sista vinkeln här också, vad den är. Vi hade en 31,8 graders vinkel, en 61,58 graders vinkel, och då fick vi tredje vinkeln till 80 grader. Det ser ni, det stämmer ganska bra med den stora triangeln. Den här vinkeln här uppe verkar vara lite mindre än 90 grader. Någonting stämmer med 80 grader. Hade vi däremot haft 118 grader här istället, kan vi göra den beräkningen. Eller grader minus 38 grader minus 118,42 grader. Det kommer ju i så fall att bli, ja, vad kan det bli då? 180 minus 40, det är 142. 142 minus 118, 42 minus 18. 42 minus 18 är 24. Så det blir lite mindre, så blir 23,58 grader. Det är en ganska liten vinkel, och det är alltså den smala vinkeln här i den lilla triangeln uppe vid det. Så för att sammanfatta, när man räknar ut vinklar med sinusatsen, så kan det faktiskt ibland bli två lösningar. Faktum är att det ofta blir det. Ibland så kan det faktiskt också vara så att det blir ingen lösning. Låt oss se vad som händer om jag drar. Nej, det har jag förstås låst på något sätt. Men
en hjälplinje. Säg att jag roterar, att vi sätter den där vinkeln till något annat än 38 grader. Så att vi sätter den till 42 grader. Då ser ni att då ändrar sig vinklarna. Det är fortfarande två stycken lösningar här. Men jag tror att ni inser vad som kommer att hända om jag ökar den där vinkeln ännu mer. Det är att jag roterar den till 43 grader. Då blir det ännu tajtare. Säg att jag roterar den till 45 grader. Oj, då gick det inte längre. Därför att den här sidan som skulle vara 7 lång, den når inte ner längre. Och då får vi ingen lösning. Så det finns sådana situationer också. Och hur vet man detta då? Ja, så fort man tar arcsinus för att räkna ut en vinkel, så måste man fundera på, kan det bli två lösningar? Sen kan det ju vara så att det står att triangeln är spetsvinklig. Jaha, ja, men då kan vi skita i det här, för det här är en trubbig vinkel. Men om vi kan tillåta oss trubbvinkliga trianglar, då blir det ibland två lösningar. Och det är det som sidorna 221-225 handlar om då. Jonas? Ja. Om när funderar man på om det är två lösningar eller inte? Alltså varje gång eller? Varje gång som du löser ut en vinkel med hjälp av sinussatsen. Ja, men om du löser ut en sida, du har två vinklar som är kända, en sida som är känd och en sida som är okänd, som i sista fallet här, då är det inget problem. Därför att då tar du inte arcsinus någon gång. Nej. Men så fort du har bara en vinkel känd och en vinkel okänd, som i första fallet. Ja. Då måste du ju någonstans ta arcsinus. Ja. Och det är då det kan bli två lösningar. Ja, men alltså, hur ser man om det blir två lösningar? Jag antar att du gick igenom det, men kan du typ Ja, hur man ser det. Alltså, det bästa sättet är ju att rita en figur över den här triangeln och fundera på, kan det vara så att om jag har en vinkel 38 grader här, en sida som är 10 och en motstående sida som är 7, kan det vara så att den kan ligga på två olika lägen här? Det är väl så kanske man kan se det grafiskt. Men annars är det ju, när jag tar arcsinus så funderar jag på, kan det inte bli 180 minus den här vinkeln också? Okej, okay. Kan man pröva det genom att byta ut, om du går tillbaka till den där uträkningen av det dokumentet? Mm. Skulle man kunna pröva det genom att byta ut där det står sinus av 38 grader genom 7? Mm. Skulle man liksom kunna byta ut det mot det andra sambandet eller det andra saken? Ja, alltså i det här fallet så hade vi bara en vinkel. Ja. Så att det första vi gör är ju att vi tar reda på en vinkel till. Så än så länge kan vi inte göra något annat. Sen kan vi naturligtvis dubbelkolla när vi har fått fram den här. Alltså om vi testar nu, stoppar in 61,58 grader istället för x här uppe. Ja. Ja, då kommer det ju stämma. Men stoppar vi in 118 grader, ja då kommer det också stämma. För sinus för 118 grader är samma som sinus för 62 grader. Okej. Okay. Så försök, om jag har förstått det rätt nu. Mm. Så man löser den en gång. Eller ja. Man löser ut en vinkel. Sen tar du 180 minus den vinkeln och sen testar man med det svaret också. Ja, okay. Och får man ihop en triangel så funkar den. Okej. Okay. Okay. Och här har jag liksom inte riktigt gjort hela vägen då. Jag har fått fram båda tredje vinklarna här. Men jag ska ju få fram olika sidlängder också då. Den ena är 11,21. Så att jag borde göra någonting sånt här.
också skriva. Eller. Och så stoppar jag in den där sista vinkeln istället för 80,42 där. 58. 23,58. Och så räkna ut vad det där blir då. Det kan vi göra. Försöka komma ihåg. 7 gånger sinus för 23,58 delat med sinus för 38 blir, det ska bli ett tal, så jag vill ha fram dem där nere så jag ser dem. Det ska bli decimalpunkt. I 4,55. Vilket stämmer väldigt bra med figuren. Men man måste använda göra det grafiskt för att se om det funkar eller inte. Ja, man måste inte göra det. Om det inte funkar så kan det bli så att en sån här kvot kanske blir, eller inte just i de här de kvoterna, men en sån här kvot kanske blir någonting konstigt av. Eller ett sinusvärde blir någonting konstigt. Fela mig, inte den där kvoten. Den här kvoten. Inuti arcsinus så har vi en kvot. Det är sin 38 grader. Dividerat med 7. Om den kvoten ger ett resultat som är större än 1 till exempel. Då kan vi inte ta arcsinus. Då är det omöjligt. Det svarar mot det här fallet att det blir ingen sån triangel. Så då märker man det på att arcsinus ger error på räknaren eller något sånt. Notera det. Så man måste inte göra grafiskt. Men det, jag tycker ju, det vet ni, jag tycker det är bra med figurer. Jag skulle ha ritat en figur, men jag kräver inte att ni gör det. Och det var väl dagens genomgång. Och så är det lite exempel på det sen då. När jag har prov kan jag alltid säga att jag brukar alltid ha med en sån här uppgift som resulterar i en dubbel lösning. Men några frågor just nu? Nej. Då går jag tillbaka och slutar dela mitt skrivbord och stoppar inspelningen.